Hej, Linda Hallberg här. Idag så ska jag göra någonting som jag har jätteångest för. Jag ska göra en no mirror makeup challenge, alltså sminka mig helt utan spegel. Så jag ska göra precis alla de stegen som jag brukar göra när jag sminkar mig. Och jag kommer att köra en sotad look i brunt och mörkbrunt och svart och röda läppar. Så jag ska börja med en primer som ger lite lyster. Som jag börjar att lägga liksom i mitten av ansiktet så att jag får en snygg lyster under min bas. Så. Och sen så en concealer under ögonen. Den här kommer från The Balm och heter Time Balm. Så, jag känner att det räcker där. Sen så kommer jag till foundation. Och då kommer jag att jobba med flytande foundation. I hela ansiktet. Och nu visste jag att jag hade rätt färg så att jag börjar på käklinjen. Fast är att man inte har någon aning om hur det här ser ut. Nu bytte jag pensel för att lägga foundation på näsan. Just för att jag känner att jag vill ha en mindre pensel. Så att jag kommer åt överallt. Så, där har vi basen. Så nu så tänker jag köra lite puder över hela ansiktet, bara lite grann, innan jag börjar med min shading. Så nu bara duttar jag över ansiktet, bara för att fixera foundationen med transparent puder så att det är ingen färg i det här. Innan shadingen så ska jag köra ögonbrynen. Och det här har jag också världens ångest för att jag vet om att det här kommer inte bli bra. Alltså saken är att jag har ingen jäkla aning om var mina ögonbryn sitter när jag inte ser dem. Jag känner att jag målar på hår just nu. Men jag har ju inte sådär jättemycket ögonbryn just här ute så jag har ingen aning var jag ska gå någonstans. Det här är jättejobbigt. Det kan liksom gå precis hur som helst. Vi får se. Sen vågar man inte ta i heller för man har ingen aning hur mycket färg som kommer. Ja, vi säger att där är vi färdiga. Så ska jag köra lite bryngelé för att fixera de här snygga brynen jag precis har målat. Så att de håller sig på plats hela dagen. Så. Då ska jag köra lite shading. Eller lite contouring. Och jag kommer faktiskt använda en ögonskugga. Eftersom jag är så himla blek just nu så använder jag en ögonskugga. Och det är en av mina favoriter. Som heter Desert. Man kan nästan smacka på hur mycket som helst. Utan att det liksom blir för mycket av den här. Den kommer från Makeup Store. Det jag har mest ångest över är nog... Alltså dels röda läppar och dels sotade ögon. Tror jag. Lösögonfransar kan också vara lite jobbigt tror jag. Nu ska jag shada näsan. Så. Och när jag har gjort det så vill jag ju ha några partier som är lite highlightade. Också. Till exempel kindben. Och näsrygg. Samt panna och haka. Så. Där känner jag mig klar med det. Nu så kommer jag till ögonen. Och då först kommer jag använda en primer. För att få en snygg och jämn färg på hela ögonlocket. Och den suddar jag upp till ögonbrynet. För att inte få några kanter i ögonskuggan när jag sen suddar den upp mot brynet. Så. Okej. Alltså jag tycker det här är så jobbigt. Jag kommer
att använda de två färgerna, de två bruna, Cocoa Beach och Chocolate Sun, tillsammans med Coral Crush som jag kommer tona med lite grann. Bara för att få en snygg effekt. Ja, det här är så jäkla jobbigt. Jag börjar applicera med en relativt... Nej, jag tar den här borsten istället. Så. Och lägger en mörk skugga på hela ögonlocket. Först och främst. Det värsta är också att man ser inte vad som faller ner och vad som ligger på kinden sen. Så man kan ju liksom ha massa brunt kladd på kinden när man är färdig. Och jag säger som jag brukar säga att är det lite ojämnt nu i början så gör det ingenting för att det rättar man ju till sen då. Det är rätt skönt för man känner liksom var man har globlinjen någonstans så man har en liten punkt att rätta sig efter. Då byter jag penseln, tar en lite fluffigare så att jag kan tona skuggan lite uppåt. Och sen så kommer jag då ta den orangea skuggan. Oj. Gud, jag bryter ihop här. Och tona lite med för att få en övergång. Och sen så ska jag även lägga en lite mörkare skugga precis i yttre ögonvrån för att få lite djup. Sen kommer vi till eyeliner eller kajalpenna som jag kommer lägga inne i ögonvrån eller in i vattenlinjen både uppe och nere. Så jag börjar lägga här uppe och här nere. Och sen så kommer jag att lägga ögonskugga under ögonen också. Jag vet inte hur mycket av den här kajalen som hamnade utanför ögat nu, men det som har gjort det så är i alla fall tanken att sudda ut det lite grann. För att sen lägga samma bruna skuggor under ögat som jag har lagt där uppe. Det är inte meningen att titta ner, det bara blir så. Nu kommer jag använda den här Desert-skuggan igen för att mjuka till eventuella kanter. Då är det dags för eyeliner. Ett annat ångestfyllt moment. Fundera på om jag ska göra en eyeliner med vinge. Det är helt sjukt att man inte vet vad man har sitt ansikte efter snart 27 år. Så nu vet ni hur gammal jag är också. Det blir skitsnyggt, eller hur? Nu ska jag låta det torka. Sen ska jag böja mina ögonfransar och lägga mascara. Tur att det är någonting som är lätt att lägga i alla fall. Mascara var inte så jättesvårt att lägga utan spegel. Då var det lösögonfransar. Det känns som att man skulle ha ett hum om man skulle sätta dem, men nej. Jag tror inte man har det. Den sitter ju helt fel, det känner jag ju. Åh! Jag bara känner hur fel den här sitter. Då kör vi lite läppar. Och eftersom att röda läppar är lite knepigt att måla även när man har spegel, så tänkte jag att jag gör det utan spegel. Bara för att liksom. NYX Extreme Lip Cream kör jag. Okej. Så. Och sen så tänkte jag att jag ska lägga någon form av rouge också. Och då lägger jag en från Glow Minerals som heter Rosebud. Så. Nu känner jag faktiskt att jag ska släppa ner mitt hår. Och sen så är jag redo att se mig själv i spegeln. Alltså jag har puls. Det här är skitjobbigt. Åh gud. Ja, ögonfransar satt ju bra. Oj, men gud. Det var inte så tokigt som jag trodde. Det var det faktiskt inte. Ögonbrynen blev lite mesiga kan jag tycka.
basen känner jag mig ganska bra ändå. Nej, men jag är ändå relativt nöjd jämfört med vad jag trodde att jag skulle bli. Alltså det här kan ha varit bland det jobbigaste jag gjort. Och verkligen utsätta mig själv för det här. Men det kunde definitivt blivit värre. Det blev ändå helt okej, det känner jag. Ja, vill ni se bättre makeups än så här så kan ni ju ta och prenumerera på kanalen, så syns vi nästa vecka. Hej då!